herregud, vilken fin. Kolla här, Alanya på kvällen. Jo. Det är roligt att man kollar, det är roligt att man ser. Här Alanya. Tänk hur många lägenheter. Alla turister här, överallt turister. Kolla bergen. Kolla vind här på gatan, herregud. Kolla lägenhet här. Kolla stranden, 300 meter från hotell Prahem. Attach, ungefär 300 meter. Fint, lugnt, vädrat, härligt. Herregud alltså. Jag har varit flera gånger här, Alanya, men det första gången jag visste användigt. Ambulansen på väg till någonting. Men jag vet inte vad händer. Kolla marken där nere. Uppe till klockan 12 på natten. Folk överallt. Människor med sommarkläder. Bilar. Parkerat som du vill. Ingen regnar här. From Warning FM, Prime Touch Hotel, Mid Central Alanya. Mark not overall. Bus hotels 150 meter, Affair 50-100 meter, Stranden 300 meter, Bider overall. Weather are mycket fint. Kolla här, Bider overall. Kolla bergen, kolla slottet. Jag kan inte åka till slottet, det får vårt åt mig. Men hoppas nästa gång det blir bättre, kanske vi ska åka dit. Hej då!